Hej och välkomna till min YouTube-kanal. Det är jag som är Sunny och jag lägger upp videos där jag pratar om min infertilitet och jag dokumenterar även min och min makes resa som oförklarligt barnlösa. Ni som följer min kanal märkte nog skillnaden där och det kommer jag prata om lite senare i videon. Men jag har glada nyheter för i måndags så ringde Sahlgrenska. De hade fått en avbokning. Så de frågade om jag och Christian kunde komma dit för vårt första IVF-möte. Enligt våra beräkningar så skulle vi få det här samtalet i november. Men eftersom att vi hade skrivit upp oss på en sista minuten-lista så ringde de helt enkelt upp när de hade fått en avbokning. Och det gjorde då att vi kunde få en IVF-tid 2 månader innan en beräknat. Vilket också känns jättebra. Jag rekommenderar er verkligen att är det någon där ute som också ska göra IVF, skriv upp er på den här listan. Vi kan ju i första hand förklara vad en IVF är för någonting. Och då är det ju att man gör en konstgjord befruktning. Man tar då ut ägg från mig, inseminerar dem mikroskopiskt. Och sen då när de har blivit ett embryo så förs de tillbaka in i mig. Så det är alltså en konstgjord befruktning. Och det är det vi ska göra nu. Vi har fått ett datum. Vi kommer starta i november. 3 november var preliminärt. Men allting beror ju på när jag får mina blödningar och sånt där. Men i november är det bestämt att vi ska börja. Vi skulle egentligen börja i oktober. Men vad de märkte under mitt blodprov var att mitt immun mot röda hund var lägre än vad de önskade. Så att den här veckan så ska jag ta om mitt vaccin mot röda hund. Och när man tar det här vaccinet så får man inte bli gravid under minst 1 månads tid för det kan skada fostret. Så det är därför som det blev en fördröjning där. Efter att vi hade pratat med läkaren så gjorde jag gjorde ett ultraljud. De gjorde ett ultraljud på mig helt enkelt. Och vad de kom fram till under det ultraljudet är att jag nu klassas som oförklarligt barnlös. Jag och min förra läkare pratade en hel del om att det kan finnas en chans att jag har PCOS. Det är ju post-ovarian syndrome, något sånt. Och det pratade jag även om med min nya läkare. Och för att klassas som att man har PCOS så behöver man då uppfylla 3 kriterier. Och jag uppfyller 2 av dessa kriterier. Så att det är inte tillräckligt för att jag ska få diagnosen PCOS. Men jag har mycket av de symptomen som PCOS ger. Men under ultraljudet så kunde vi då bekräfta att jag har inte PCOS. Vad hon även såg på ultraljudet var att allting såg bra ut. Livmodern såg bra ut. Slemhinnan såg fin ut. Jag hade äggreserv, bra äggreserv. Och jag hade även vid det tillfället ett ägg som höll på att mognas och skulle då lossas om 2 dagar. Så allting såg bra ut. Efter ultraljudet så fick vi en genomgång på vilka sprutor vi ska använda och även hur man använder de här sprutorna. Så jag fick då testa att sticka mig själv med de här sprutorna, vilket var lite läskigt men det gick bra. Så tanken är ju då att man ska jag tror man tar 3 olika sprutor under den här perioden. Och sen efter den genomgången av sprutorna så var vi färdiga. Så mötet tog ungefär en och en halv timme. Och nu väntar vi helt enkelt på att jag ska ta röda hundvaccinet. Och sen så ska jag höra av mig till Sahlgrenska när min blödning i november börjar. Så kan vi helt enkelt sätta igång. Det här känns jättespännande. Vi är hur taggade som helst. Vi har ju väntat på detta i över ett halvår nu. Så det känns så skönt att äntligen få vara där och få den hjälp som vi behöver. Så det känns jättebra. Nej, så detta var helt enkelt en kort uppdatering om hur läget är just nu. Så att vi börjar helt enkelt IVF i november. Det är ju jättespännande. Vill ni följa våra resor så får ni naturligtvis följa min kanal. Kommentera om ni har några frågor eller funderingar. Ni kan också följa mig på min Instagram. Där heter jag Sunny Lyng. Länk finns i beskrivningen. Tack så mycket för att ni tittade. Vi ses nästa gång. Ha det bra. Hej!